Jag trodde jag skulle dö. Jag bryr mig inte. Jag hoppas att du dör då. Fuck you. Jävla hora. Oh shit. Jag no-scopar han, vänta. Vänta. And so I will. No-scopar han, men no-scopar han. Om du tar han här, då är du bäst, för jag fick han. You do the trash. Årets killstealare. Yes, thank you. Du trash en milfan. För han killstealar mig. Oj, jäklar. It's just me, myself, tonight. Colorado to be die. I got that sunflower in my eyes. Jag hoppas att den går så. Nej. Årets killstealer. Jag måste leva upp till mitt namn, bara. Han är så arg. Han är bara tusen. Nej, om du tar han där, om du tar han där. Aj, är du seriös? Va? Det kraschar inte. Fan. Ska man bara edita ner? Nej. Ska jag ta dig? Killstealar du mig mer då? Nej! Okej. Japp. Är det ett plan? Nej. Oh, you think you're good, huh? Yes. Pow! Och sen bara pow! Många kills har du? Jag har fyra. Va? Jag har fyra. Va? Jag har fyra. Du loggar! Jag har... Nej, men du loggar på riktigt. Du loggade när du sa det. Hur många har du? Exakt. Jag har fyra. Men du loggar! Vadå loggar? Alltså, ja, men jag hör inte. Du fucking... Säg det igen. Nej, alltså jag lovar min tom på riktigt. Ja, okej då. Jag har fyra. Det loggar igen! Nej! Säg igen, säg snabbt nu igen. Jag har fyra. Nu loggar det igen! Va? Ja, nu loggar det också. Nu hör jag inte alls. Jag känner mig triggered! Nej! Bam, bam, bam! Och du men alltså på riktigt! Du är dålig på den här spelen! Alltså, på riktigt. Alltså, nu loggar du igen. Va? Ja, du loggar. Vad sa du? Du loggar fortfarande. Va? Du loggar fortfarande. Fortfarande? Lagar fortfarande. Hur många kills hade du? Fyra. Okej, nu hör du. Ja, men mitt internet har varit lite konstigt typ hela dagen. Jag kan lagga ibland, så du vet. Du. Va? Alltså det var på riktigt så konstigt för hela tiden när du sa det där. Ja. Va? Precis när jag sa fyra kills. Ja. Nice. Jag hörde inte vad du sa, det bara. Men det var lite kul när det laggade precis. Ja. Det var lite tossigt sådär. om man fortsätter sådär kommer man bli så irriterad till slut. Jag har 900 ping. Hoppa av driftborren, det är min. Vad säger du? Jag har 900 ping. Har du 9 ping? Jag har 900 ping. Jag rapar en lag. Hallå? Nej! Jag håller på att muta micken och satt på den. Nej, du kom på mig! Alltså fy fan. Nej, du knockade han. Du fan han. Min pump träffade för 28. Gå bara för mitt reboot card och orka läsa runt. Jag missar alltid. Han laggar sönder. Jag ser det. I have seen a look at you, little Nalle Puh. Nalle Puh! I don't like you. Oh no! Little Nalle Puh. You're dead. Dancing in the rain with a bitch. Take us hell, West Virginia. Mouth and me, ma. Mama, mo.
Memo. Va? Du har lagt till en där borta. Ifall man är två, om man är fyra liksom. Åh! Det är sådär man gör. Nej! Oh. Du kör över mig. Brum. 110 headshot på det för spel. Yes. Va om du får mig nu. Du är 31 Tobbe! 19! Ännu värre. Japp. Går det bra eller? Nej men... Ta inte all ut, jag dödade två pers av dem där. Ja, ah, den, de du lutade möts, för jag har typ inga. Jag har ingen möts. Ja, det är right. Off, vilket place! Nej, det är fler! Och vilket place igen! Okej, okay. Ej, det fanns ju launch här. Wow. Jag lade mig, vilken... Nej, vad? Det rör sig ju. Vad är det som händer, lade man? Inte skjuta den iväg mig, eller? Oh. English, please. Покатка. Маткатка. Эла бара бара бара. Låter inte lite riktigt likadant. Lät in bra. Den flög i mitt rum, jag försökte döda den och gick.